God dag, Stellan. Hallå, hallå. Det är mycket skrällar i SM i år, va? Ja, eller halvskrällar? Ja, det är lite överraskande resultat, får man ju säga. Till exempel att Blomqvist förlorade igår mot Martin Lokander var ju lite överraskande, till exempel. Mm. Så att det är ju rätt så jämnt eftersom folk slår varandra lite till höger och vänster. Mm. Så det är mycket, mycket oklart hur det hela kommer att sluta. Och vi har ju två juniorer som verkligen markerar att de är här för att stanna. Ja, både Ljungmin Seo och Isak Storme har ju tagit rätt så mycket poäng. Mm. Speciellt Ljungmin Seo, han är ju faktiskt delad ledning med Pia Kamning. Mm. Mm. Strax bakom dem ligger ju Tiger Hillarp och Jonathan Westerberg. Ja. Är du överraskad över Ljungmin Seos framfart? Nej, inte så jätteöverraskad ändå. Jag vet ju att han är rätt så stark. Jag vet inte hur han är när det liksom börjar hetta till på slutet och sådär, men han spelar ju väldigt, väldigt bra. Mm. Han spelade jättebra igår i alla drag utom ett där han spelade. Han gjorde en supertabbe mot Axel igår, mm. Men Axel utnyttjade inte det. Okay. Och sen spelade han jättebra igen. Så det var egentligen ett väldigt fint parti. Mm. Mm. Det är ju den som gör näst sist misstag som vinner, va? Ja. Mm. Nu är det dags för sista tredjedelen av SM och, ja, och runt sju då, det är som du säger väldigt spännande. Hur tror du dagens parti slutar? Ja, vi tar dem i ordning här. Vi har Axel Smith som spelar vit mot Erik Blomqvist. Mm. Båda de förlorade ju igår och ja, jag vill inte säga att de är helt borta från att vinna, men det var förödande i alla fall. Mm. De måste börja vinna partier. Men jag tror inte någon av dem klarar att slå den andra här, utan jag tror att det partiet kommer sluta för mig. Mm. Sen har vi Martin Lokander mot Isak Storme. Mm. Också väldigt svårt tippat för Isak Storme. Han spelar bra och dåliga drag i en salig blandning. Mm. Och ibland slår det rätt och ibland slår det fel. Det är det sista misstaget igen. Ja, verkligen. Jag tror att Martin Lokander vinner det partiet. För han har rätt så bra öppningar. Mm. Jag tror att han kanske kan få in en bra ställning från öppningen här. Och han vann ju igår mot Erik Blomqvist, så han är väl lite på gång. Mm. Mm. Och sen har vi ett för toppstriden väldigt viktigt parti. Mm. Det är Jonathan Westerberg som spelar vit mot Ljungmin Seo. Mm. Då ligger Jonathan Westerberg en halv poäng efter. Han har ju vunnit alla sina vita partier hittills. Mm. Och jag tror han vinner igen. Okay. Jag tror inte det blir någon lätt seger. Det är ett långt parti, men att han ändå kan få den pressen som han behöver. Mm. Så att jag tippar Westerberg där. Sen har vi Tiger som möter Mikael Widenkeller. Ja. Widenkeller fick ju sin första vinst igår mot Johnny Hector. Mm. Men jag tror att han får väldigt svårt mot Tiger. För Tiger är också, jag vill inte säga att han är tvungen att vinna, men han är väldigt motiverad i alla fall. Blodad tand, så att säga. Ja, mm. Jag tror Tiger vinner det partiet. Och sen har vi det sista, mycket svårtippade partiet. Johnny Hector spelar vit mot Pia Kramling. Mm. Johnny ligger sist och Pia leder. Men jag vet ändå att Johnny på sistone har haft rätt så lätt för Pia. Okay. Om jag förstod det rätt så var det, om det var 10 år sedan han hade förlorat eller något i den stilen. Jag tror på en stor skräll här. Jag tror Johnny vinner mot Pia. Okay. Vit i sicilianskt och ja, angrepp tillsnöd. Mm. Mm. Det gäller bara att han knyter till. Han har ju haft flera bra ställningar, Johnny, som han har, jag vill inte säga att han har slarvat bort dem, för det är inte det, utan han har helt enkelt inte klarat av att knyta till. Eller är det nådastudien ibland? Ja. Mm. Så jag tror faktiskt han vinner här, så jag lite skrällar. Och om mina resultat då slår in, då kommer det bli extremt jämnt inför de sista två ronderna. Då är det Westerberg i ledning inför åttan. Mm. Ja, och Tiger. Och Tiger, just det. Ja. Vi får se hur det blir. Ja. Mm, toppen. Tack.